Välkommen att fira högmässa idag på midfastosöndagen. Dagens tema är livets bröd. Välkommen, säger vi, till er som är här och till er som följer oss via digitala sändningarna. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar. De finns på sidan 1371 och framåt. Kollekten idag är en kollekt som tillfaller diakonin i Karlstad pastorat. Kollekten kan swishas eller läggas i korg vid utgångarna efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär också att det är nattvard. Vi tillämpar intiktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen för att få välsignelsen på det sättet. Idag är det inte vanligt kyrkkaffe, utan det blir pizza i kyrkan efter mässan. Temat är ju bröd, kan man ju säga. Kommande konsert nästa söndag, det är Maria bebådelsedagen. En Maria-konsert där vi har domkyrkokören, Vox Maria, solister och orkestrar som kommer med. Låt oss nu be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som lever till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
Amen. En innebörd av denna mening att Gud vill skänka oss vila. För det handlar om brödet. Och brödundret får vi höra om i den första årgången. Och just idag har jag därför en särskild ståla som är för den här dagen. Med samma rosa färg som rosorna på altaret. Och med 5 kornbröd och 2 fiskar. Så som det står i Johannes evangeliets 6:e kapitel, där Jesus ger människorna bröd, de som sökt honom. Kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor. Jag ska skänka er vila. Därför är vi samlade till gudstjänst idag. Och de bördor vi bär får vi lämna fram till vår Gud. Låt oss be vår bön om förlåtelse. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag, dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Låt oss be. Herre vår Gud som möter oss i nattvardens måltid. Vi tackar dig för att vi får dela bröd och liv med varandra som försoningens och rättvisans tecken i en söndrad värld. I Jesu namn. Amen. Lyssnar vi till dagens gammaltestamentliga läsning. Ordspråksboken hör till vishetslitteraturen. I ordspråksboken skildras visheten om en kvinna och där representerar hon både gudomlig och mänsklig vishet. Vi läser från ordspråksboken 9:e kapitlet verserna 1-6. Visheten har byggt ett hus. Hon har huggit ut sina 7 pelare. Hon har ställt till med slakt, blandat vinet och dukat bordet. Hon har sänt ut sina tjänsteflickor att ropa från höjderna i staden. Du som är okunnig, kom! Till de oförståndiga säger hon, kom, ät mitt bröd. Och drick vinet jag har blandat. Överge enfalden
så får ni leva. Följ förståndets väg. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. I den danska koralboken så finns det någonting som heter 8 morgonsalmer för barn av Ingman och Weisse. Ingman är den författare som har skrivit texten till Härlige jorden. En av dem heter Nu titta till varandra, och här kommer den i en svensk tolkning av Olle Adolphson. Nu titta till varandra, det fagra blomster små, de muntra fåglar kallar på varandra. Nu alla jordens barn sina ögon uppslå, nu snigen med hus på rygg vill vandra. Vår käre Gud och skapare, minsta maskan är, han fågeln flöder, liljan kläda låter. Dock människornas barn har han allra mest kär. Gud andas på ögat när det gråter. Guds son har själv ett barn, och på krubbans strå han låg. Hans vagga var den ringaste bland sängar. Guds himmelrikes fröjd har han lovat de små, och blomster på paradisets ängar. Guds son han har oss kär, han är barnens vän så god. Och barnet för han upp till Gud på armar. Han storm och hav betvang när han gick kring vår jord. Men barnen dem lade han vid barmen. O du som oss välsignar och tog i famn de små, en morgon ser vi dig i paradiset. Du lärde oss till Gud våra ögon uppslå, evinnerlig vare du lovprisad. När Paulus vill varna församlingen i Korint för att avfalla från den rätta läran, berättar han om hur det gick för dem ur Israels folk som under ökenvandringen avföll till avgudadyrkan. Vi läser från första Korintierbrevet, det 10:e kapitlet, verserna 1-6. Våra fäder hade alla molnet över sig och gick alla genom havet. Alla blev de döpta i molnet och i havet till gemenskap med Mose. Alla åt i samma andliga mat, och alla drack det samma andliga dryck. De drack ur en andlig klippa som följde dem, och den klippan var Kristus. Men de flesta av dem fann inte nåd inför Gud, utan blev liggande döda i öknen. Allt detta är exempel som säger oss att vi inte ska ha begär till det onda som de hade. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Johannes. Jesus sa: "Jag är livets bröd. Era fäder åt mannat i öknen och de dog. Men brödet som kommer ner från himlen är sådant att den som äter av det inte ska dö. Jag är det levande brödet som har kommit ner från himlen. Den som äter av det brödet ska leva i evighet. Brödet jag ska ge är mitt kött. Jag ger det för att världen ska leva." Judarna började då tvista med varandra om hur han kunde ge dem sitt kött att äta. Jesus svarade: "Sannerligen jag säger er, om ni inte äter människosonens kött och dricker hans blod, äger ni inte livet. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod har evigt liv, och jag ska låta honom uppstå på den sista dagen. Ty mitt kött är verklig föda, och mitt blod är verklig dryck. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod förblir i mig och jag i honom. Liksom den levande fadern har sänt mig och jag lever genom fadern, skall också den som äter mig leva genom mig. Detta är brödet som har kommit ner från himlen, ett annat bröd än det som fäderna åt. De dog, men den som äter detta bröd ska leva i evighet." Detta sa han när han undervisade i synagogan i Kafarnaum. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Att dela måltid är ett vanligt sätt att visa gemenskap. I många kulturer är det viktigt att man får bjuda på något när man får besök. I Sverige gillar vi fika. Då möts vi och kan dela våra liv en stund. Blodsbröder är ett annat uttryck för gemenskap, en samhörighet som är någonting annat, men finns också. Gud vill ha gemenskap med oss. Det handlar både dop och nattvard om, både jul och påsk, ja, hela evangeliet. Och just idag på midfastosöndagen möter vi ord som på olika sätt vill visa hur Jesus vill möta oss och ge oss det vi behöver för att leva. Både för oss själva och för att vi i vår tur ska dela varandras liv. Dela så att det vi fått räcker till alla. Men orden i Johannes evangeliet, de är inte lätta att ta till sig. Det låter nästan groteskt när Jesus pratar om att äta hans kött, dricka hans blod. Det är ändå att gå väl långt. Men är det så bokstavligt menat? Eller vad handlar det om egentligen? Ja, låt oss börja i inledningen till det här kapitlet 6 hos Johannes evangeliet. Då har Jesus åkt över en sjö och det är många, flera tusen människor som följer efter. De har sett hur han har hjälpt människor, botat sjuka och har en så stark längtan efter vad de hoppas att han kan ge. Säkert är de i lite olika situationer, precis som vi. Några är kanske mera nyfikna, medan andra är i nöd. Människor i nöd. Det skulle kunna vara alla som just nu kämpar för att få vardagen att gå ihop, av praktiska, ekonomiska och andra skäl. Det kunde också vara alla som upplever en inre tomhet
meningslöshet eller kamp. Som söker hopp och mening. Som provar allt möjligt kanske, men inte riktigt hittar det som bär. När vi söker Jesus så möter han upp och ser oss. Vid det här tillfället i Johannesevangeliet ser han alla de tusentals som kommit och ser till att alla får mat av 5 bröd och 2 fiskar. Ännu viktigare än att de blir mätta i magen är det som händer inom dem. Även själen får näring. I mötet med Jesus upptäcker man en större mening. Jesus kommer med liv, nu liksom då. Och för Johannes så är det viktigt att Gud har tagit mänsklig gestalt, kommit hit från himlen för att hjälpa oss, frälsa oss. Det är den stora gåvan. Jesus kommer med liv. Gud har vandrat med sitt folk även tidigare förstås. När det judiska folket blev befriat ur fångenskapen i Egypten vandrade de många år genom öknen, och Gud gick med dem och före dem genom molnet, gav dem manna att äta. Men mannat var en annan typ av bröd, säger Jesus. Det Jesus kommer med är större och kanske tydligare. Han bjuder in oss till gemenskap på djupet. En samhörighet mellan oss och Gud som kan rädda oss. Han vill vara livet i våra liv. Och vi får leva våra liv i honom. Det är vad det innerst handlar om. En gemenskap på djupet. Och brödet är ett ord, en bild som står för allt vi behöver för att leva. Inte bara bli mätta i magen, utan allt vi behöver för att leva. När Jesus säger att han är livets bröd menar han just det. Inte att han är en limpa, utan att han är vad vi behöver. Den bilden ligger oss kanske, eller säkert, närmare än när han pratar om kött och blod. Men på ett liknande sätt är talet om kött och blod en beskrivning av någonting ytterst påtagligt och verkligt, precis som Jesus är. Genom Jesus tar Gud gestalt i en människa av kött och blod. Det är en verklig närvaro. Och det kroppsliga livet som Jesus har, det ger han i döden på korset för att vi ska få leva. Johannes evangeliet börjar med orden: I begynnelsen fanns ordet, och ordet var Gud. Ordet blev människa och bodde bland oss. Att Gud är hos oss, bland oss, i oss. Det är viktigt. Gud vet att vi kämpar med så mycket i våra liv. I våra fysiska liv här på jorden. Och vill dela den kampen med oss. När han sedan ger sitt liv, dör och uppstår, så är det för att vi ska få dela det eviga livet med honom. Dela uppståndelsen, det eviga livet, kraften. Och när vi i nattvarden tar emot Kristi kropp och blod, då är det bröd och vin som bär Kristus. Vi tar emot Kristus. Det är i sanning ett mysterium, och ibland är orden för begränsade för att beskriva det vi är med om. Vi kan be om Guds närvaro i våra liv, och ibland känner vi den tydligt, men långt ifrån alla gånger. Men när vi tar emot brödet
doppa det i vinet och stoppa det i munnen, så behöver vi inte fundera på om det är där. Andra sinnen berättar för oss. Andra sinnen berättar om Guds helighet. Midfastosöndagens tema om livets bröd påminner också om att vi får dela brödet och dela livet med varandra. I vårt samhälle har klyftorna mellan människors levnadsvillkor ökat. Liksom i världen i stort är skillnaden stor mellan rik och fattig. När Jesus delar brödet och det räcker åt alla, så får det inspirera oss och lyfta blicken från vårt eget. Kristus i oss inspirerar till ett liv i kärlek och gemenskap, där vi också ser vad andra behöver. Där vi också delar det vi har fått. Både i konkreta saker och i tid och omtanke. Och just i det, i givandet och delandet, kan vi upptäcka att Gud är med. Att Gud är närmare än vi kanske anat. Och det som kanske var tomhet i oss får ge vika när samhörigheten med Kristus ger oss nya ögon för den värld vi lever i och de vi möter. Ger oss nya ögon. Ja, då menar jag ju inte en ögonoperation förstås, utan att vi ser nya saker. Så är det med bildspråket. Det är inte så lätt alla gånger. Ibland förstår vi direkt. Ibland får vi leta bakom orden. Och ibland kanske vi snarare förstår intuitivt eller med hjärtat. Jag är livets bröd, säger Jesus. Den som kommer till mig ska aldrig hungra. Amen. Herrens händer när dagen gryr i öst, var morgon han mig sänder sitt ord till ljus och tröst. Vad än mig dagen bringar av glädje och av sorg, ja, under allt får vara i nådens trygga borg. Jag är i Herrens händer, vad som än med mig sker. När hjärtat oro känner, när ögat hoppfullt ler, om än jag måste vandra på mörk och dyster stig, från himlens höga salar hans öga följer mig. Jag är i Herrens händer när solen sjunker ner. När jag min synd bekänner och upp till honom ser, förlåtelse han skänker och ger mig änglavakt. Och natt
nattens fasor viker inför hans gudomsmakt. Jag är i Herrens händer när döden sist mig når. Han himla ljuset tänder och jag kan se hans son. Han hälsar mig välkommen, nu är du evigt min. Då glömde all min smärta, jag går i himlen in. Tack till Mats Kestel som sjunger. Då är det den del i gudstjänsten där jag brukar tipsa om att det passar att swisha om man vill swisha kollekten. Det står i agendan att vi samlar in kollekten, men det gör vi inte, utan man får swisha eller så får man lämna kontanter vid utgången. Det går som sagt till diakonin i Karlstad pastorat. Så det går till utsatta barnfamiljer, till ungdomsbussen, till vintervärme och viktiga projekt. Så. Nu sjunger vi nästa psalm. Thank you.
Och nu saknade ni säkert trosbekännelsen, så låt oss nu stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Låt oss be. Gud, vi kommer till dig i bön för oss själva och för andra, för vår värld och vår kyrka. Vi blir stilla i tacksamt minne över dem som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Marita Orvoki Edlund, avliden i en ålder av 62 år, 6 månader och 23 dagar. Barbro Inger Lisbeth Emtorp, 90 år, 5 månader och 11 dagar. Barbro Margareta Lindberg, 99 år, 8 månader och 30 dagar. Jan Erik Rudström, 88 år, 11 månader och 23 dagar. Tack för vad de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Vi kommer också i bön för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut. Och tillsammans med kyrkor, församlingar och medkristna i Borgågemenskapen ber vi idag särskilt för Svenska kyrkan, Lunds stift, biskop Johan Thyrberg, för Church of Ireland, Diocese of Cashel, Ossory and Ferns och biskop Adrian Wilkinson, för Church of England, Diocese of Ely, biskop Stephen Conway och biskop Dagmar Winter. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Evig allsmäktige Gud, Herre, hör vår bön. Herre Gud Fader i himmelen, Herre Guds son, världens frälsare, Herre Gud, du heliga Ande.
oss nådig. För alla synder, för lögn och vidskepelse, för allt ont, för djävulens grymhet och list, för pest och hungersnöd, för krig och världsbrand, för ondskans makter i himlarymderna, för uppror och splittring, för eld och våda, för ond bråd död, för den eviga döden. Genom din heliga födelse, genom ditt kors och din död, genom din heliga uppståndelse och himmelsfärd, i frestelse och fall, i välgång och lycka, i dödens stund, på yttersta domen. Vi arma syndare, vi beder dig att du leder och bevarar din heliga kristna kyrka, att du sänder trogna arbetare i din skörd, att du med ordet ger din ande och kraft, att du gör ditt namn känt i hela världen, att du enar alla trogna så att det blir en jord och en herde. Att du förunnar alla folk fred och endräkt, att du skyddar och bevarar vårt land, att du välsignar våra hem, att du för de unga på dina vägar. Att du tröstar alla bedrövade och svårmodiga, att du undsätter alla dem som är i nöd och fara, att du vederkvicker och hjälper alla sjuka, att du välsignar allt gott verk, att du förbarmar dig över alla människor, att du nådigt hör vår bön. Herre allsmäktige Gud, du som hör de botfärdiga suckar och tröstar bedrövade hjärtan, hör den bön som vi vår nöd bär fram och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi frälsta från allt ont i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus vår Herre.
hjärtan för Gud. Vi öppnar våra hjärtan. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Livets Gud är värd vårt tack och lov. Ja, du är värd vårt lov. Du skapare som ger liv åt allt. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus. Han gick lidandets och lydnadens väg för att den som tror på honom ska vara räddad från död till liv. Och i sin nattvard ger han oss det yttersta beviset på sin kärlek. Tillsammans med din kyrka i alla tider vill vi prisa ditt namn, tillbe dig och sjunga. Vi tackar dig, du himmelens och jordens skapare, som öppnar din hand och mättar allt levande med nåd. Du ger oss dagligt bröd, hälsa och kraft. Av åkernas korn och bergens druvor bereder du bröd och vin. Du dukar ditt bord för oss. Låt din ande komma över oss och dessa gåvor, så att vi får del av det himmelska bröd och den välsignelsens bägare, som är Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Jesus Kristus, vi minns natten då du övergavs. Vi minns ditt lidande på korset och din uppståndelse. Vi såg den tomma graven och mötte dig levande. Vi minns din himmelsfärd. Allt detta är nära och nu. Här är platsen där du sagt att du möter oss. I väntan på att se dig ansikte mot ansikte ber vi. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske, på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket.
din är makten och äran i evighet. Amen. Och brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fast än många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Alla är nu varmt välkomna att komma fram och ta emot nattvarden. Vi tar emot brödet i handen och doppar i kalken. Vill man lägga en form välsignelse lägger man handen över axeln. Man kan också gå och tända ljus under nattvarden, och det går också bra att sitta kvar i kyrkbänken. Kom, nu är allt tillrätt.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevar oss till evigt liv. Amen. Och vi ber. Vi tackar dig Jesus för att du möter oss i nattvardens bröd och vin. Du gick korsets väg för vår skull. Du delar lidandet och nöden och utsattheten. Hjälp oss att följa dig och bli allt mer lika dig. Amen. Och tag så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen.